Idag kommer jag hålla på lite grann med golvet igen. Vi har ställt in skåpen här. Det här är ju 3 av 5 skåp som jag kommer ha i grundsetappen. De andra 2 finns någonstans. De kommer komma hit efter ett samtal. Nu undrar varför jag mössar på mig idag också, så är det inte kallt längre. Däremot så, precis som att jag förvarar batteri och verktyg med 3-4 mils avstånd, så bor jag 35 mil från min frisör. Så det blir inget mer utan mössa tills jag träffat henne. Idag tänkte jag fortsätta med golvet lite grann. Vi kommer iväg lite grann. När jag har batteri i utrustningen så är det lite lättare att bygga. Och vi har kommit ganska långt redan. Jag ska försöka lägga en rad till. Jag har med mig 5 pedestaler till. Och så ska vi möta upp det med väggen där. Utöver det så ska jag börja ge mig på att riva den här ventilationstrumman här uppe och se vad vi har under den där. Jag har ju naturligtvis granskat ritningar och så vidare, men jag vill se själv också, för jag har hittat lite grejer som inte riktigt stämmer med ritningarna. Tanken med den ventilationstrumman är egentligen att vi ska vända den, och istället för att vara horisontell som den är nu så ska den gå vertikalt eller lodrätt. Det är för att transportera kall luft ner under golvet. Vi kommer inte ha någon kylmaskin här inne till exempel, utan den kommer att stå i rummet bredvid och så kommer transportera in kall luft. Ja, vi fortsätter med golvet och så hoppas jag att vi hinner riva lite grann. Sakta men säkert så börjar vi faktiskt komma en bit på golvet. Nu har jag lagt ut alla plattor jag hade med mig för dagen. Och med tanke på vad de väger så får man inte med speciellt många per gång. Vad finns det att uppdatera sedan sist då? Jag har haft lite diskussioner om väggdesignen med diverse människor. Bra poänger, allting. Det ena förslaget var att bredda isoleringen på väggen och bara köra enkel isolering på 145. Det andra var att utöka luftspalten mellan 70 isoleringarna på en 195 syl. Jag ska fundera vidare på dem. Jag tycker det är bra idéer båda två. Framförallt så tror jag att 145 isolering rakt igenom ger ungefär samma effekt som 270. Visst, man får en förskjutning på skarvarna, men jag tror att det gör faktiskt mindre. Ja, vi återkommer till den. Slut på golv. Då får man hitta på någonting annat. Eller åka hem, men jag väljer att hitta på något annat just nu. Som ni ser där så har jag börjat bryta lite grann i ventilationstrumman. När jag öppnar inspektionsluckan här så hittar jag en eldosa också. Den eldosan sitter faktiskt ganska bra, för väggen kommer ju ligga här, åt det här hållet. Och det finns en öppning i den dosan neråt som inte används överhuvudtaget. Jag har inte gått ner med en kamera i den, men jag tror bara att man har gjutit in dosan där. Och om man har gjort det, då skulle man kunna bila ut och få en koppling till den dosan in i väggen som vi bygger. För det är nämligen, den dosan är nämligen för belysningen här inne. Tändtrådarna ligger där i på något. Men det får väl den elektriker hitta på, jag tänker inte göra det. Men jag kan ha en plan klar i alla fall. Just nu så går det ju ett ventilationsrör här förbi där väggen ska. Så jag tror att det ska vara kvar efteråt också. Men eftersom att vi bygger en brandcell så måste jag sätta ett brandspel där då. Så jag måste ändå riva ner den delen av isoleringen eller ventilationen.
Dessutom ska den ventilationen isoleras med tanke på att den kommer då gå i ett kallare rum. Jag kommer använda ganska mycket frikyla i datacentret. Vilket innebär att jag kommer ta in väldigt mycket luft. Och då kan jag använda den luften som värms upp i datahallen för att värma upp övriga delar av den här lokalen. Miljövänligt och fint. Exakt hur vet jag inte än, men det där kommer ge sig längs vägen. Men jag tror att jag börjar plocka ner ventilationen här lite grann. De delarna som passerar väggen. Jag har även tagit bort den ventilationstrumman som gick ut i ordersalen som inte ska vara. Nästa steg är att riva ner det där, men det sitter ju el på det där också så man får vänta på en elektriker där också antagligen. Det går långsamt att göra den här serien. Vill ni se snabba resultat, kolla på Äntligen Hemma. Det här blir något annat tror jag. Undrar vad det här blir egentligen. Men nu tänkte jag kraftsamla för att i nästa avsnitt börja slå upp den här väggen. Vilket innebär att jag behöver dels fundera ut på hur jag faktiskt vill göra det. Och dels köpa virke och göra. Men jag tycker ändå vi sammanfattar vad som har hänt sen sist. Vi har fått in skåpen. Tack för all hjälp där. Vi har kommit en bra bit på. Vi har byggt nästan 2/3. Och det som är kvar nu tänker jag inte bygga förrän väggen är klar och så vidare. Vi har gjort alla rivningsjobb som vi behöver göra för att kunna bygga väggen. I övrigt så har jag börjat fundera lite grann på de här olika elektronikprojekten som man kan göra runt de här. Jag håller den lite grann till framtiden också. Jag har lite idéer. Till nästa gång. Prenumerera. Håll koll på Facebook-sidan. Jag försöker lägga upp lite mer annorlunda saker. Länk finns i beskrivningen. Håll på. Prenumerera. Gilla. Kommentera. Ses nästa gång. Hej!